En polis som inte kan lösa brott, en skola som inte längre kan lära elever kunskap och en sjukvård som inte längre kan läka sjuka människor. Ja, det är samhället vi lever i. Vi har brist på nästan allt. Framförallt brist i pengar. I alla fall om man frågar våra politiker. För pengar ger de inte till de som behöver det. Tvärtom, de ger det till alla andra. Viktor Eriksson, vi har en nyhet här om att regeringen ger över en halv miljard kronor till utländska medier. Vad handlar det här om? Det var i samband med Pressfrihetens dag som ägde rum i fredags den 3 maj. Då ville vår regering slå sig för bröstet och visa hur goda och solidariska man är genom att gå ut med att man utökar det stöd som man betalar till medier i andra länder. Och Då avslöjade man också hur mycket pengar som faktiskt pumpas ut varje år. Och exakt hur mycket pengar rör det sig om? År 2023 så låg summan på 532 miljoner kronor. Det är en halv miljard, precis som du konstaterade. Men är det något vi vet och av öppenhet har sett så är det att man skär aldrig i biståndsbudgeterna. Man bara utökar den hela tiden. Och det var precis vad man gjorde i fredags. Man valde att utöka stödet med tiotals miljoner kronor extra till ytterligare medier. Så att är det något vi kan konstatera av det här så är det att summan definitivt har ökat inte minskat. Men det här klingar väldigt dåligt, framförallt i mina öron, för man har ju precis nedmonterat präststödssystemet och gjort det i princip omöjligt för medier som oss, alltså alternativa medier, att få pengar från staten. Varför prioriterar man medier utomlands framför de som finns i Sverige? Den fråga som jag anser att vi ska ställa oss allra först, det är vad är det för slags medier som får de här pengarna? Alltså jag skulle bli otroligt förvånad om det rör sig om nationalistiska, konservativa eller genuint maktkritiska medier som får de här pengarna. Utan sannolikt så kommer det gå till medier som stödjer samma agenda som vår egen regering följer, nämligen den globalistiska agendan. Och det här kommer i sådana fall att röra sig om medier som förespråkar massinvandring, hbtq lobbyen, feminism, mer makt åt EU eller andra globalistiska institutioner. Och det är exakt samma måttstock som har gällt här i Sverige Precis som du, du, du tog upp, medier som går maktens ärenden och förespråkar de här sakerna som jag tog upp nu precis. De har genom åren fått massor med pengar genom pressstödet och numera genom mediastödet för att de ska kunna hålla igång och sälja in de här idéerna hos folket. Men jag vill samtidigt slå ett väldigt hårt slag för den fria medien, för vi vi har visat hur livskraftiga och starka vi är. Vi har inte varit beroende av alla skattepengar för att vi ska kunna påverka samhällsdebatten och föra fram våra frågor och skrämma skiten ur maktetablissemanget. Utan det har vi gjort tack vare att vi är idealistiska och vi tror på det vi gör. Medan den etablerade medien, de skulle inte överleva en dag om det inte vore för det här enorma skattefinansierade stödet som de fick varje år. Och jag vill bara rikta mig lite snabbt till er tittare. Vill ni vara en del och på allvar utmana makten och det här korrupta skitsystemet som pungslår er och skäl av era pengar? Teckna gärna en prenumeration på Frihetsnytt, för det är vår främsta inkomstkälla och gör det möjligt för oss att bedriva det arbete som vi gör. Som sagt var, gå in på friesnytt.se för att få mer information om hur man tecknar en prenumeration. Men för att komma tillbaka till hur vi gjorde det innan här. Vi har ju kriser i alla svenska myndigheter. Vi har ju skolor, skolor som inte har pengar, poliser inte pengar. Hur kan man motivera att, att skicka så här mycket pengar utomlands? Alltså varför ska Sverige stödja utländska med så här mycket pengar? Politiker motiverar aldrig vad de gör, utan de skrattar hela vägen till banken och pekar finger åt skattebetalarna. Men ska vi verkligen ge så mycket pengar överhuvudtaget? Jag kan säga kort och gott att min personliga åsikt är att vi ska inte använda svenskarnas hårt förvärvade skattepengar till att göda medier. I synnerhet inte medier i andra länder. Om det är så att våra politiker vill stödja publikationer och annat i utlandet, då får de banne mig ta göra det med egna medel och inte använda skattepengar till det här. Utan det är... Vi... Det handlar inte bara om vilken sorts media det är som finansieras, oavsett vad de har för inriktning. Utan det handlar kort och gott om att vi ska inte hålla på att behöva betala för medier vars arbete inte påverkar oss överhuvudtaget. Och som du har tagit upp här nu flera gånger, så har vi ju sett här i samhället och vi har ju konstaterat det flera gånger på Frihetsnytt, att vi har ett samhälle i kris som behöver de här pengarna så mycket bättre hur i helvete kan politikerna motivera det? Det är den frågan jag ställer också. Hur i helvete kan de motivera att skicka iväg de här pengarna på sådana tramsprojekt? Ja, ni hörde rätt. Det är tramsprojekt och ingenting annat. Det här liknar väldigt mycket det som har skett i kommunistiska diktaturer som exempelvis Sovjetunionen. Att man eh, har ingenting men ger mycket till alla andra. Du är historiker själv, känner du igen den här kopplingen? Jo, då, det så vi såg ju det i Sovjetunionen på 30-talet och Kina på 50 och 60-talet. Hur folket gick på knäna. Det var samhällen som knappt fungerade och den ekonomiska standarden var fullständigt undermålig och katastrofal. Men ändå så valde man att exportera i stort sett all mat som man producerade till utlandet istället för att se till att folket kunde äta sig mätta. Och eh, det var flera saker som man ville uppnå med detta. Dels så använde man pengarna för att köpa in vapen, tåg och annan utrustning som skulle användas till att förtrycka folket och eh, säkra den egna makten. Men framför allt så handlade det om att man ville sända ut en, en positiv självbild av sig själv. Man ville signalera att vi är ett samhälle i överflöd. Titta hur välmående vi är! Vi har så mycket mat att vi inte vet vad vi ska göra av det, så vi bara putsar ut det till var och en av er. Och det var det som många trodde och som även många agenter drev på i utlandet. Att de här kommuniststaterna är välmående. Det är exakt likadant här. Politikerna vill ge sken av att Sverige är ett välmående och välfungerande samhälle. Där vi har pengar i sånt överflöd att man kan stressa strössla ut det till höger och vänster. Vad det egentligen handlar om, förutom att man vill stärka den globalistiska agendan, det är att man vill dölja för omvärlden vilka fullständiga klåpare det är som styr Sverige och har kört det i botten i stort sett. Och det här, det är bara ett av flera exempel på hur man använder våra skattepengar. Alltså dina, mina, era surt förvärvade slantar för att man vill göda sin egen grandiosa självbild. Om vi vill ha ett exempel på att Sovjetunionen inte dog fullständigt 1991. Ja. Då kan man bara gå bort till riksdagen. Där har ni massor med exempel på hur Sovjetsystemet har överlevt, för det är det som vi ser här idag. Tack så mycket Viktor Eriksson och till er lyssnare, glöm inte att gå in på frisnytt.se och kolla upp det här med en prenumeration. Och framförallt, följ oss gärna där istället. För här på Youtube kommer vi inte vara kvar för alltid. Ja, ni hörde Viktor, en halv miljard kronor hade kunnat gått till skola, sjukvård och polis. Men icke, det går till utländska medier. Mycket positiva nyheter här på veckans början. Men tack för kära lyssnare så syns vi snart igen i rutan.